hos ett företag som heter POR 15, Paint Directly Over Rust. Det företaget, de har i sin monter en härlig letter car, är det, va? En Chrysler, kanske 300K eller någonting sånt där. Väldigt nära original, men som ni ser, motorn är inte original på något sätt. Riktig kraftrova som går, får man tänka på, bensin. Och nu hörni, ni som inte gillar det där med sånt som är drivet på annat än fossila bränslen, stäng av reportaget nu, för det här tycker jag är ascoolt. Det är en Ferrari Dino. Den var ju inte så kraftigt motorerad original, det satt ju en 6a i. Och nu är den elektrifierad. Sänkt och helrenoverad och drivs av el. Ja, hörni, kan ni inte släppa hatet mot el? Älska bensinmotorer, men hata inte el. Eller hata om ni vill, men håll det för er själva. Jag skulle gärna köra den här bilen runt, mitt inne i Stockholms innerstad där inte bensinbilar får köra. Och på motorväg för den delen. Jäkla snyggt bygge, va? Nej, jag tycker det här är coolt. Är ni arga nu? Tänk på blodtrycket, hörni, det är jag. Det finns bra mediciner, tack och lov. Och så tänker jag att det här är någonting att drömma om. Och den skylten också. Dino EV. Det är väl ändå ganska härligt, va? Alltså hörni, nu kände jag att jag måste kompensera lite nu. Ni som blev upprörda över att jag faktiskt filmade och pratade gott om den här söta Ferrari Dinon som var elektrifierad. Då hoppar vi ut hit. Det här är väl en BMW Z4 med liksom lite drifting setup på växelspak och parkeringsbroms och så. Och jag vet inte vad det här är för maskin, men jag räknar till 10 cylindrar, så är jag kanske antingen är det BMW 10 eller kanske en Viper, jag vet inte. Den här hörni, den drivs av bensin. Och den lär gå som inåt bara helvete. Och sen här, nu ska ni få se. Här har vi en till. En Camaro. Den drivs också av bensin. Och den har whiplash skrivet på motorn, vilket jag är helt övertygad om att den kan bidra med. Och sen så har vi en Mustang bredvid. Med en härlig järn V8. Tjusigt edelbrock intake på den också. Och sen en Mercury. Ja, en Cougar Convertible. Och den har en 4,6 liters Terminator-motor, en V8 då. Ja, och så tar vi väl ett till här. Ytterligare en stor härlig V8 som sitter i en Chevelle, är det, va? Känns det bättre nu, hörni? Jag vill ju inte att ni ska gå runt och må dåligt eller varja. Jag gillar det här också. Alltså inte minst den här. Kommer ni ihåg min Chevelle 54 Handyman Wagon? Det var ju nästan precis den här gula färgen. Den där Mercury skulle jag gärna rulla runt i. Hörrni, då är vi inne i Toyota som har en alldeles egen liten paviljong utanför. Bra smak på bilar tycker jag. En underbar bubbla med luftfjädring, sänkt och härligt stukad. Vi struntar i den där Lexus-kupén, men vi går in och kollar här. Här har vi lite moderna klassiker. En Honda Civic tror jag att det här är, va? Åh nej, den är ju eldriven. Ja, jag ber om ursäkt. Nu blev det jobbigt med blodtrycket där igen. Men här kanske en BMW E36 är det här, va? Och V8 konverterad. De har vi några stycken hemma. Jag tycker det var väldigt snyggt byggt det där. Nu är det lite vildgissning här. Det här ser jag inte alls vad det är för någonting. Bakfönstret ser lite Hyundai ut, vad deras kupé, kan det vara så? Jag tittar. Nej, ingen ledtråd där heller. Men ganska brutalt bygge. Liksom den här. Som är en BMW. Ja, det är en E30 om man kollar baklyserna. Men milt ombyggd får man väl ändå säga. E30 inspirerad snarare med V8. Cabriolet, fullbur och så. Men här känns det lite tryggare ändå. Mustang, är det en Grand eller en Mark 1? Lite osäker. Snygg ändå. Mycket stuk. Och här har vi en Pagoda som är, ja det får man väl ändå gissa sig på, är en riktig
muskelmärsa. Ja, men vet du vad? Nu ser jag, den är jäkligt snygg alltså. Samma här som den där röda grisen och 300 SL:en. Det är samma firma som har byggt den här. S-Club LA. De gör det ju jäkligt snyggt alltså. Jag går runt och gnäller på klassiska bilar som är för moderniserade. Men den här är ju, den är ju jävligt elak alltså. Jag vet inte vad som sitter under, men det är ju liksom en sorts modern breddning, men ändå inte. Och det är ju inget tvivel om liksom att det är en Pagoda. Vi ser ju tydligt det. Ja, vilken drömbil. Sen om vi hoppar hit då, 993 med milt sagt ombyggd. Och här, det är väl en McLaren SLR Mercedes i Speed Racer-stuk. Den var, alltså jäklar, serietidningsbil får man väl milt sagt säga. Ja, sen där har vi lite Nissan GT-R. Och här, det var coolt. En lowrider Rolls-Royce Silver Shadow. Jag har faktiskt aldrig sett ett roddbygge på en roller förut. Det finns säkert, men jag har inte sett några. Det var cool. Verkligen. Här är lite modernt Toyota. Någon Corvette C8 kan vi strunta i. Men här. Vilket klassiskt Bronco-bygge, va? Ja. Snyggt som 17. Och sen, alltså så här, sånt som man i vanliga fall blir alldeles till sig över, som en Cobra med en... Ja, kolla här. Det är en Cobra med en turboladdad GTR-motor i. Ja, jag är speechless. Vad heter det? Jag saknar ord, heter det på svenska. Toyota Pickis är det, va? Och en Porsche 996 ombyggd till Speedster. Snyggt gjort tycker jag. Och sen en Nissan C-Car. Ser stor ut, så det är väl kanske en 280 då tänker jag. Sänkt, breddad och grym. Och så en Toyota Celica, det ser jag faktiskt redan på avstånd. Men ordentligt ombyggd. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Alltså är det en 12-cylindrig motor i en Toyota Celica? Ja, det är ju grymt ändå. Jäklar vilken cool bil. Ja, som sagt var, Toyotagers egna lilla tält för högt betyg. Och kanske ballast av alla bilar är den här Celican. Jag tror jag sa Corolla när jag gick förbi, men det är en Celica såklart. Och den är långt mycket ballare än den ser ut att vara. Och då ser den ju ändå ganska ball ut. Hur många gånger så är jag ball nu? Inte tillräckligt många gånger. Nu ska ni få höra från killen som har byggt den vad det här är för någonting. My show is called Crazy About Cars. You're obviously crazy. Yeah, about cars. Yeah. So tell me, what is this? This is a 1976 Toyota Celica. And yeah, it's obviously just a couple modifications that are done. So to start with, why did you build on a Celica? I wanted to do something, a platform that was recognizable, but I wanted to do, there's a recipe for a first-gen Celica, right? You do these wheels, you do these body parts, and that's kind of like how everyone builds them. I didn't want to use any of those parts. I kind of wanted to just remaster the car as opposed to just use this, the same Watanabe wheels, the same, JDM parts and stuff like that. So I try to find my influence of 70s racing. We historically build time attack cars, so this is a full interior street car with a lot of racing influence. It's beautiful. And then when it came down, let's start with the chassis. What kind of back end and front end have you used? It's fully boxed and braced underneath, but it's got a 4-link rear setup. It's just as much business underneath the car as it is on the top of the car. Okay. So we have Moton 3-way coilovers. So these are very, very high-end racing coilers. This is what we use on our race cars. It is essentially S chassis front. Nothing is OEM from S chassis, but it allows you to do a much better coilover setup that's not welded to the spindle like on a typical Celica. So we have like real knuckles and things like that we can do better coilover setup. The rear is a cantilever setup, so we have a cantilever setup on it's pretty cool. Okay, and that brings us to
the engine itself. Yeah. What is this? So we wanted to have a Toyota theme throughout the the build, and we wanted instead of everything being on 10, we wanted everything to be on 11, just a little bit extra. And this is a Toyota V12 at a Toyota Century, which is essentially a Rolls-Royce version of a Toyota. I saw one of those cars. Yeah, they're very lazy motors. They make about 270 horsepower. Ours makes about 700, but it's I think a little known secret. I don't think people know about V12s out of those cars. But we were originally trying to find Toyota V10 like out of an LFA, and those are just literally impossible. There's no way to obtain one. I've tried everything possible to do it, but I think the V12 worked out really well. And yeah, it fits actually pretty well in the car. It does. I mean, it's good looking as well. But what did you do? What about engine management? So we're running a Haltech R5. So it's a PDM ECU all-in-one, and then we have a full mil-spec harness throughout the car, just like we would do on any of our race cars. Okay. And gearbox? Yeah, so we wanted to, again, keep it Toyota, but also have modern features that you don't know are there. So if you look in the car, there's a shifter, there's also 3 pedals. It actually has a Toyota Supra transmission out of a newer 2024 GR. Ooh. So it's actually an automatic, so it's an 8 HP, but on those cars you can modulate the clutches. So with this car you can put it in drive, or you can bang through the gears sequentially. You can also clutch kick it. You can have best of both worlds. I really want this car. Yeah. Just from your description, if I hadn't seen it, I wanted it to be a driver, but also be a tamed race car. And that's a very, very hard thing to do. Like, the car has all of your creature comforts. You look in the engine bay, and it's just engine, but it's got electric assist on the steering, but it's inside the car so you can't see it. It's got electric air conditioning. It's got electric water pump. So it's really kind of stripped down, but all of that is actually still in the car. You just don't see it. That's beautiful. It has, a full stereo system, but there's no head unit. It's all Bluetooth. We wanted our cake and eat it too with this car. Oh, well, you did for sure. And good luck. Are you in the contest? Or? Yeah, we're in Battle of the Builders. Hopefully people like old Celicas. Well, I like it. Even if I wouldn't like Celicas, I would love this car anyway. Thank you so much. Well, thank you. Good luck. Ja, det är svårt att få tag på folk som bygger bilarna, för när mässan väl har börjat så springer alla kors och tvärs och det är kö, och speciellt bilbyggarkändisar. Men vi kollade ju på den här Måsvingemersan, vi kollade på den röda grisen, de här fantastiska byggena. Och sen här inne i torgtältet så står ytterligare några från det här företaget då, S-Club i Los Angeles. En Pagoda, en Porsche 993 och en Mercedes SLR. Helt fantastiska bygge, och nu hade jag tur och fick träffa en av bröderna som driver företaget. Nu ska ni föra historien. Alltså det här är, jag älskar det här. Vilka konstnärer. What's your name and what's the company you work with? I'm Edison, I'm with S-Club. S-Club is my brother's an artist, and he used to draw, and that kind of turned into cars. So now he draws these cars in his head, and he sees what they look like before we start them, and then we just build them. And after we build them, we sell them. A lot of them we end up keeping just because they're, we do this for fun. We don't do this to make money. Do this as a hobby. We've been building cars since we were little kids. So, as you do it more and more, you get better and better at it. And, so yeah, we just do this for fun. We build the car the way we want it, and in many cases, people will call us like after the SEMA show, after people like yourself that expose these cars, and they want them a little bit more than we do, and sometimes we'll sell them. So I saw the Speed Racer SLR, I saw the Pagoda, I saw the Red Pig and the 300 SL out there. What would you say is your trademark, except for the SLR? I mean, the other ones are like classic cars, but you totally overhaul them, right? So all those cars other than the SLR are body swapped. So, for example, the Red Pagoda, that's an SLK 55 underneath with 12,000 miles. So we bought a Pagoda, we bought an SLK 55, the best, lowest mileage car in the country. We cut the SLK and put the Pagoda over it. The Porsche, obviously we didn't do that with, you didn't need to.
But the red pig that you saw is a C63 underneath, so it's a brand new C63. And the gullwing is SLK55 as well. So just like, you know, modern technology, but they look old. But you make it sound so easy. I mean, there's a lot of stuff that goes into just cutting the body off a modern car. And I mean, the ECU will just go nuts. So, I mean, there's lots of It's an incredible amount of work. And then the interiors we have to kind of hand build and incorporate, you know, the new with the old and try to see what that good balance is. And every car is a little different. So, you know, we never plan on making more than one of any car. But the gullwing, when we did the gullwing, is very popular. Royal guy bought it and he asked for more of them, so you know, it's hard to say no to people like that. So what we decided to do is, since we're going to make more than one, all of them have to be different. Each car is unique, each car is a one of one. That way when you buy one of these, you're never going to see another one. You know, that's kind of the thing that people of that caliber look for. They want the one car that their friend can't have. That's kind of usually when they come to us. That's Los Angeles for you. I mean, it's. But I have to. I need to compliment you and your brother, because I went around and I always say that, yeah, you know, I love classic cars, I like new cars, but classic cars with like a newer touch, like handles and stuff like that, I don't know. Then when I look at your cars, it's like I can see the modern parts in it, and I just love it. I mean, it's a fine line, and you just fixing it, you know. Well, thank you. No, we appreciate it. We love all the fans, and like I said, we just do this for fun. You can tell in the work that, you know, we're not trying anything hard. We're just doing this because we love to do it. But I have to ask you, how many people do you have working on this? Do you source it out, the body, the electronics? We do everything in house. So right now we have like 10 guys full time that are all just as passionate as we are, and they love these things as much as we do. So we were able to put a team together that's just amazing. Like, everybody on the team is just a big help, and you know, different experts at different things. So it's not like a jack of all trades situation. It's someone that knows us very well. That's what he does, and so on and so forth. So we were fortunate enough to find a group of people that are as talented as they are, and these are craftsmen that, you know, really enjoy their trade. And in the end, this is kind of, you know, the SEMA show is kind of like the Oscars for people like us, you know, like for car builders. So we love coming here and displaying the cars, and you know, always a good week. Well, good luck in the contest. I mean, you make fantastic cars. Thank you. We appreciate it. Hopefully we'll win this year. Yeah. Take care.